välkomna till Hjällbo! Här står vi utanför Hjällboskolan. Vi är här inte bara för att pilgrimma lite grann och bekanta oss med Angered och de olika områdena och alla de fantastiska människorna som bor här. Men vi är också här för att träffa en helt fenomenal person vid namn Suad Jama. Suad Jama är stora namn som vi brukar säga här i Angered. Den som vet, den vet. Hon arbetar med unga, inspirerar dem. Arbetar med något som kallas för interaktionellt ledarskap. Där hon tillsammans med de unga jobbar för att utbilda i ledarskap. Vi säger ofta att unga är framtiden och Suad tar orden till handling. Åh, vad roligt. Vi får se vad du jobbar. Jajamensan. RFCCs kontor här i Göteborg. Åh, wow. Jag tyckte också om att det inte var låst när jag tittade. Nej, alla är välkomna. Alla är välkomna. Inga kameror och nej, sådär. Nej, liksom, inget bara sånt där. Tack så mycket för att vi fick komma hit. Och tackar för att ni kom. Och du arbetar med unga specifikt i Angered. Mm. Angered drog nu över hela Göteborg. Det började med att jag började med Angered och började jobba där eftersom det var där jag såg att det behövdes. Eller det var där jag såg problematiker som jag ville lösa. Det var aldrig planerat alltså, när jag växte upp att jag skulle bli en projektledare eller en community builder eller vad man än kallar det. Utan det var bara att jag såg problem som jag ville hjälpa till med att lösa och kroka arm med andra personer som brann för området lika mycket som jag. Mm. Och hur började ditt driv? För det låter ju nu när du pratar om att det har varit en självklarhet att så här, jag ska jobba med unga, jag ska jobba med förändring. Vad började det? Lilla Suad. Enligt mina föräldrar så säger de att jag alltid varit en rättvis person. Så när jag blev äldre, jag tror vi ungefär vid gymnasiet, så fick jag en liten krock ute i samhället som jag önskar att jag hade kunnat förbereda mig för på det sättet som kanske alla andra barn hade eller många andra barn hade. Men det kom lite som en smäll. Så många orättvisor i min skolgång i gymnasiet. Mm. Orättvisor som jag började mer fatta. Och då, men vilka var de? Alltså, får jag fråga, alltså rasism, mycket rasism, mycket du vet, orättvisor kring lärare och utbildningen man hade, ekonomin. Så det var där jag började med att jag skapade ett grupp som heter Young POC tillsammans med mina vänner. Rasifierade separatistisk grupp. Utan, inte för att vi ville skildra oss från världen utan mer för att vi ville vara runt omkring oss själva så att vi kunde få verktygen att kunna ta tag i de här problemen som vi stötte på i våra liv. Skapa ett tryggt rum av gemenskap. Mm. Och lära oss liksom. Mm. Och få tips av äldre personer, lite mer som ett mentorskap. Och det gynnade mig att jag kunde få, eller jag fick självförtroendet av att kunna uttrycka mig gällande de frågorna. Veta när jag ska ta min plats, veta att jag har rätt till min plats. Sen gick det vidare till vidare. Jag stötte på massa andra orättvisor och ville bara lösa dem. Och mitt mål, alltså anledningen varför jag jobbar i organisationer är inte för min egen nytta bara liksom. Utan det är för att jag vet att vissa perspektiv behövs i rummet. Det är inte alltid jag som behövs. Mm. Och då ger jag plats för den som det perspektivet som behövs. Men när väl de perspektiven som borde höras inte finns i de rummen. Så är det svårt att man är den ensamma som bankar ner dem. Vi snackar representation nu. Ja, yes. Representation. Just det. Inte bara i, jag tänker, etnicitet eller religion eller sexuell läggning. Jag tänker mera perspektiv. Ålder, jag tänker mera erfarenheter. Jag tänker mera, du vet, de hjälpande, att kroka arm med alla. Det är inte alla som tänker i den tanken av att vi kommer längre tillsammans. Kanske är också, jag bara slänger ur mig nu, men speglar inte det egentligen de verkliga utmaningarna i samhället? Jo. Vi snackar orättvisor, att kanske utrymmet och demokratin är villkorat. Jo, 110%. Och att när du är den enda i rummet så. Men det är ju det jag menar, alltså det är ju det som ung och som 20-åring på en ganska stor organisation. Jag började jobba på de här organisationerna.
så var det svårt för mig att fatta det. För mitt mål, alltså helt ärligt, när jag kom in på de här organisationerna, det var att okej, de är aktiva i mitt område. Mm. Låt mig gå in, ta så mycket resurser som möjligt för mitt folk eller för det i området. Och bara anställa folk, fixa jobb, fixa CV-workshop, använda deras lokaler. Mm, ett ställe att möta, ett ställe att kunna sitta och hjälpa de äldre med bank-ID och hjälpa dem med försäkringskassapapper. Ett ställe att ha CV-workshops. Du vet, sådana där ställen när fritidsgårdarna stänger och ålderssiffrorna blir lägre. Det var bara en uppfattning för mig att okej, den här organisationen är i det här området. Jag kan in här eller jag har chansen att komma in. De frågar mig att söka. Jag tänkte, jag har inte ens gått universitet. Låt oss testa. Fick jag jobbet. Och det har bara gått att fixa en mötesplats för folket i området. Mm. Se till att de äldre får chanserna som vi borde få. Alltså, som ung så, alltså, jag tror jag hade den här kännedomen av att tror det är på grund av min kultur och min trygghet i min religion och såna där grejer. Att jag visste att rättvisa är viktigt. Mm. Jag vet vad jag förtjänar, jag vet vad vi förtjänar, jag vet vad vi ska få. Vi är inte här som någon börda. Jag tror många när vi är unga har det här perspektivet av att vi är börda i samhället. Vet. Just det. Men vad innebär en bra ledare då? Du som arbetar i en ledare, position, mentorskapsroll. Mm. Alltså, vad innebär det att vara en bra, vad är nyckeln alltså, liksom? Ledarskap för mig är ett omvandla intresse som jag ser i ungdomarna eller ser i barnen. Till riktig verktyg, alltså en verklig verktyg. Någonting de har mästrat, någonting de kan och någonting de använder hur de vill i livet. Just det. Ledarskap för mig är någon som vågar ta ställning när saker och ting kanske är tufft eller när alla andra inte gör det. Ledarskap för mig är någon som ser problemen när det inte är så tydligt. Jag som känner dig vet ju att det där är spot on. Mm. Att det är det som definierar ditt arbete. Mm. Du vill på något sätt genom ditt ledarskap skapa andra ledare. Mm. Jag tycker att det är det vackraste som finns egentligen. För att du sår frön. Men det är också saker och ting jag har sett i min omgivning. Och det är det man lär sig som barn. Alla ska äta. Alla ska äta. Det är det vi får lära oss. Shout out, Sherry! Alla ska äta. Jag tror det är det som gör att man får den här... Man växer upp i ett område där alla har samma förutsättningar. Och man har samma... Samhället har samma blick på en. Man lär sig att passa vidare knep. Just det. Tog jag mig in på den här arbetsplatsen. Jag kommer få ett samtal och säga, ja, du fick ett jobb. Kan du fixa jobb? Just det. Och då fixar man det, fattar du? Så det är bara en... Vilka utmaningar ser du för att inför att liksom bedriva det arbete som du vill göra? Alltså både på den arbetsplatsen som du verkar nu, men också generellt. Politiska klimatet. Alltså det är det politiska klimatet. Berätta som gör om man kollar på politiken som sker kring våra områden. Om man kollar på politiken som sker gentemot fritidsgårdarna, politiken som sker gentemot förebyggande arbetet och det förebyggande systemet. Så många av oss fritidsledare, lärare, projektledare som jobbar i förorten jobbar med, så ser man att det är tydligt vad det politiska klimatet gör. Det bromsar vårt arbete, vi förlorar resurser, fritidsgårdar stängs ner, privatisering av fritidsgårdar sker. Vi tappar ungdomarna i det, vi tappar möjligheten att kunna göra det. Många eldsjälar brinner ut eller många arbetare brinner ut för att de jobbar över tid på grund av att de tar igen det samhället inte kan. Vad är konsekvenserna? Alltså, vad är det du ser i den direkta... effekten av det. När det förebyggande arbetet minskar eller när det försvinner eller kattas eller avbryts av sin funding, det förebygger kommer det bli mer av. Just det. Så det är en av de största grejerna som har varit någonting som jag tänkt och du vet den här kriminaliseringen av våra områden i den här våldsamma aktiga debatten istället för lösningsorienterad debatt liksom gör att
du vet, självbilden av ungdomarna i området försämras. Möjligheterna för ungdomarna blir lite mera suddigare. Mm. Och vi som ledare har det tuffare i att hålla glöden levande det. På det sättet. Mm. Vad innebär lokal förankring för dig? Med tanke på det arbetet som du utför, liksom så här, både den positiva och om det finns någon nackdel som du ser? Alltså, jag vet varför jag hela tiden tänker på organisationer. Mm. Men det är ju de som, alltså, helt ärligt, vi måste prata sanning. Organisationer och föreningar och allting, de tjänar pengar på när de verkar i våra områden. Just det. Utsatt område. De får en extra slant för människorna som kommer. Extra slant för personerna de når ut till. Så man måste ha den debatten på den här organisationska nivån för att hela tiden ska det alltid hamna på den enskilda människan. Just det. När organisationer som verkar i området sitter på resurser, myndigheter som verkar i området sitter på resurser och kompetens och verktyg. Mm. Då måste man ha den här debatten kring vad är lokal förankring för dem liksom. Vissa organisationer kör den här taktiken att om jag arbetar i ett område och anställer vitt från området som jag tycker är lite dumt. Mm. Eller lite mycket dumt för att det är de som vet mest. Just det. Lokal förankring för mig, det innebär att det finns representation från området i varje nivå. Just det. Inte bara vi timmisar som springer runt eller personer som är timmisar som springer runt som vi är vana med. Öppna dialoger, det är lokal förankring för mig. Där människor kan uttrycka sig, personer i området kan uttrycka sig hur de känner, kan få lösning till deras problem. Lokal förankring för mig är perspektiv. Kan du ge ett exempel på organisation eller verksamhet som du har jobbat på som har lyckats med detta? Jag tycker i ledarskapsfaktorn, i att utbilda och ge tillbaka. Och gällande hälsa, för att det är mycket nu det jag fokuserar på i mitt nya arbetsplats, Street Games, RFSISU, är att ge tillbaka i de faktorerna som vi ibland glömmer. Mm. Ja, många av oss jobbar övertid, våra föräldrar har ju knäget sedan vi var barn. Vi hinner inte med att ta hand om oss själva. Just det. Våra barn missar på det. Så nu när jag jobbat på RFCC Street Games, att kunna ge tillbaka till hälsan till våra barn, rörelse, utbilda våra ungdomar, ge plats till våra ungdomar, förbereda dem till världen, vara den personen som du önskar att du kunde vara när du var liten, en person som kunde hjälpa dig navigera lite grann, en person du kan ringa och säga jag ska ha en intervju, kan du träna lite grann med mig, självklart. Så jag har grymma kollegor i den aspekten av att de vill väl. Vad är din vision för framtiden då? Alltså, men så är din framtidsvision, alltså där det som så här driver dig in liksom när anslag på anslag liksom avböjs och du fortsätter liksom jaga de resurserna. Dödstiden, alltså när vi dör, om man jämför, vi dör ju 7 år tidigare. Mm. En person kanske i långa drag. Att de siffrorna går bort. Hälsan i området ökar. Just det. Fler vägar finns, eller fler val i livet finns för våra ungdomar eller för människorna i området. Tryggheten ökar gentemot sig själva och gentemot hur vi blickar i samhället. Just det. Vi har politiker från våra områden, vi har läkare. Det finns redan, men jag tycker den borde få en shout-out, fattar du? Läkarna i området, politikerna i området, att alla vågar ta den platsen i samhället som finns, det är min dröm. Mm. Helt enkelt, för att vi har rätten till den, vi betalar för den. Just det, vi betalar för den. Vi betalar för den, jag tycker alla borde ta den. Och det krävs ett arbete. Jämlikt samhälle. Om man ska gå in på de här begreppen, jämlikt. Jämlik Göteborg, som Göteborgsstad brukar säga. Just det, men det är liksom... Det är drömmen. Det är drömmen. Ja.